Ja, men hej på er alla där ute. Torsdag förmiddag. Tänkte mest göra den här lilla korta blänkstänkaren om att vi kör över kväll 19.00 på min kanal. Det blir Öysten och Håkan och Jutanäve och eventuellt också Johan Vidén I mån av tid, säger han. Ja, så är det ju. Vissa jobbar alldeles för mycket kanske, inte vet jag. Men ikväll tänkte jag att vi skulle prata om lite aktuella händelser. Stefan Sauks intervju som var i och för sig i september förra året med den ornitologen som jag faktiskt som vanligt min vana trogen har glömt namnet på. Men Stefan Sauks namn glömmer jag inte. Men det handlar om det här med vindsnurren, ni vet om nu. Regeringen försöker blåsa oss genom att kringgå lagar som inte gäller på vissa ställen. Nu struntar de i oss och ska bygga dem över ja, Östersjön på ställen ute vid Gotland och runt omkring där det är speciella öar där ja, fåglar häckar och bor och trivs och flyttfåglar i miljontals flyger omkring. Och de kommer flyga rakt in i de här vindsnurrorna och dö, plågsamma dödar helt enkelt. Om ni kollar på, om ni kollar på Stefan Sauk och bara skriver Stefan Sauk på Youtube och ser den intervjun, jag kan lägga den här på länk också, så ser man levande örnar och falkar som ligger med blinkande ögon helt förlamade, blodet bara rinner, de är döende givetvis för att de har flugit in i de här vidriga vindsnurrorna som inte ens ger oss till tillnärmelsevis den el vi behöver. Vad vi behöver, vad folk inte förstår, de här veganmänniskorna som inte förstår hur näringsfattigt det är att äta vegansk mat att med, vi behöver bensin, alltså olja. Vi behöver diesel, vi behöver kol, ren kol, vi behöver gas och vi behöver kärnkraft. Vi behöver inte veganmat och veganfärs och vindsnurror. Det är ren katastrof. Folk är, som Bedén säger och jag härmar, dumma i huvudet. Ja, och det ska vi prata om lite ikväll bland annat. Och Vi ska också prata om vad jag kallar då SD versus AFS. Det är ingen kamp i nuläget eftersom SD är regeringen och AFS är på väg att försöka ta sig in i riksdagen. Men jag gillade Gustav Kasselstrands senaste tal här inför 6 juni då alltså inför vad blir det? Svenska nationaldagen. Jaha, är det så pass viktigt? Mm. Och eh, Jimmy och SD har sagt bra saker nu på senare tid angående att man ska kunna dra in medborgarskap och framför allt när det har bevisats att folk har fuskat med sina personliga uppgifter som har lett till medborgarskap och ett pass, ja då har du inte egentligen det lagligt och då ska vi kunna dra in det och mycket annat som Jimmy och SD har föreslagit. Och då säger vissa kanaler att Åh, det blir bara förslag, det tar flera år innan det händer. De kan göra det imorgon. Nej, de kan inte göra det imorgon. Det är så vår regering fungerar, det är så vårt system menar jag fungerar. Så att nej, tyvärr är det att vi har ett system som vi lever i och det är det vi måste rätta oss efter tills det systemet ändras. Så frågan är vad kan vi göra, vi som vill få in AFS i riksdagen? Eller vill vi få in AFS i riksdagen? Jag tycker att AFS partiprogram är jättebra. Jag ska nämna lite grann om Vox, tror jag de heter, ett parti i Spanien där nyligen har varit som ni vet. De låg som AFS på 0,2 procent men är nu mycket, mycket större. Siffrorna kan jag inte till men de har blivit ett eh, parti att räkna med i Spanien och det trodde man inte när de låg där på 0,2. Så kanske kan AFS göra samma resa och pusha de här meningslösa andra sju partierna som finns i riksdagen hårdare. Kanske blir SD tuffare om de känner hotet från AFS, vilket de ju inte gör nu. Då, så att säga. Vi pratar lite grann om det. Vi ska också prata om eh, det här fruktansvärda som USA och NATO gör mot Serbien nu. Jag är ganska påläst på vad som hände när det gällde Jugoslavien. Kriget på 90-talet. Vad hände där med Slovenien egentligen? Kroatien, Serbien. Vad hände med eh, Bosnien muslimerna? Var det bara serberna som beter sig illa och vad hände sedan i Kosovo? Och vad händer i Kosovo nu och varför? Det ska vi prata om faktiskt på lunchklubben nu med Håkan lite grann också, men också fortsätta den diskussionen ikväll på min live. Klockan 19.00 är det idag alltså. Ja, jag tror att jag stannar här. Jag ville mest bara tala om för er att den liven är och att jag är med på lunchklubben idag. Om den här nu kallar den lunchklubben vet jag inte, men det är det jag tror att det blir i alla fall. Och jag tror att fokus idag blir just på Serbien, eh, Nato där nere, det som händer där nu och eventuellt går Håkan in lite på vindsnurrorna. Vi får se, men annars blir det på min live ikväll då. Och så ska jag svara snabbt då några, några som har mejlat mig här angående det här med kost och det. Jag, jag är ju ingen kostdoktor. Jag följer ju vad jag ser att andra säger, men så kan man ju mäta det med sina egna resultat och med andras resultat. Och det viktiga att förstå här är att man kan kolla allt det här själv på tre enkla sätt. Gå och köp en mätare och stick i fingret och ta ett fasteblodsocker på morgonen vid 8-8.30 tiden. Om det ligger kring 5 eller under, då är ni inte prediabetes. Du är ni inte på väg att få diabetes om det ligger så konstant dag efter dag efter dag. Men äter ni generellt en hel del kolhydrater så skulle jag tro att ert fasta socker ligger på 6-7 och då är ni prediabetes de facto är att då har ni diabetes typ 2, bara det att ni har det precis i början och det är på väg att utvecklas till fullblond diabetes typ 2. Och om ni äter en måltid och en och en halv, två timmar efter sticker er i fingret och ni ser att ni ligger på 9, 10, 11, 12 eller mer, då har ni diabetes, vare sig det är mild än så länge eller kraftig. För att om man äter till exempel en antrikå men en smörig då kommer man inte över sex- ens en gång i blodsockret. Då har man alltså en jämn blodsockerkurva och sen handlar det om en annan sak också. Hur insulinresistent är man? Fungerar ditt insulin som din bukspottkörtel kickar ut eller lagrar det bara fett och leder till andra sjukdomar, typ Parkinson, Alzheimer, andra typer av demens, cancerformer etc. etc.? Insulin är ett fetthormon som är absolut skadligt för kroppen om man har för stora mängder av den. Och hur får man för stora mängder av insulin? Jo, genom att äta mycket kolhydrater, mycket socker, dricka mycket öl, etc. Läskgodis, kakor, pizza, hamburgare. Med brödet då, alltså pommes. Då måste bukspottkörteln kicka ut en jäkla massa insulin. Så att man ska också köpa en insulinmätare. Det viktiga är inte bara blodsockret. Det viktiga, är hur fungerar din kropp med ditt insulin? Det kollar aldrig din läkare om inte du ber dem göra det själv. Du kan köpa ketosticker på eh, apoteket, pinka en burk och mäta med de här pinnarna. Så 15 sekunder ska man se vilken färgnyans, från beige till brun. Hur mycket ketosis ligger det i. Och Ketos ligger man bara i ifall kroppen har ändrat sitt system, det vill säga tar näringen från fettet istället från glukos och socker. Så säger vissa då att protein omvandlas till glukos. Ja, men inte till närmelsevis så mycket som från kolhydrater och socker. Tvärtom så kan det ta väldigt lång tid innan kroppen vänjer sig vid bara protein. Då kan man minska lite protein och öka fettet. För fettet ökar inte blodsockret alls. Bukspottkörteln reagerar i stort sett ingenting på fett. Så man kan äta mer oliver, mer avokado om man gillar det. Rent smör, olivolja, avokadoolja, bacon, fettet på köttet etc. etc. Well och kanske ni ser dem som gör reklam i tidningen, att man går ner i vikt på deras sätt. Det är samma som Viktväktarna. De ljuger rakt ut och säger att en kalori är en kalori. Absolut inte. 300 gram kolhydratskalorier höjer ditt blodsocker. Det gör att ditt insulin sparkar ja, Blodsockret spikar först, sen insulinet och du går upp i vikt eller och bygger sjukdomar. Många smala människor är som sagt feta invärtes kring tarmsystemet. Ser inte att de är feta fast de är det invändigt och utvecklar samma sjukdomar som feta personer utan att veta om det på något sätt kan man säga. Så att eh, det är det det här handlar om, eh, ni som frågar mig, att man ska hålla en nivå på så lågt socker som möjligt. Proteiner för muskelbyggnad, fett för energi till hjärnan. Tar man bort kolhydrater och, och socker mer än en vecka och framåt, då ger de här ketostikarna utslag. Då har kroppen omvandlat sitt system till att ta energi från fett istället från att bara ta den energin du äter, det vill säga bröd, pasta, ris, potatis. Då hinner den inte med att bränna fett om du inte tränar oerhört aktivt och stenhårt alltså. Kort om det där bara för att jag fick mycket frågor om det. Och sen, man sover bättre, man mår bättre, alla blodvärden blir bättre. Strunt i kolesterolet, det är en lögn alltihopa. Det är bara triglyceriderna ni ska ha koll på. De ska vara låga, så nära ett eller under ett som möjligt. Om en läkare säger att du har lite högt LDL, det så kallade onda kolesterolet, då frågar din läkare, men mitt HDL då? Ja, det är lika högt eller högre. Då så, då är det helt ofarligt om det, dina triglycerider är nära 1 eller under 1. Därför att LDL, det farliga kolesterolet, vad de inte berättar, det är att om det är stora, vi säger bollar som tennisbollar till exempel, eller är de små som ärtor, det är de små som är farliga och de små om de fylls i blodet i form av LDL och din läkare säger då jättehöga triglycerider, då är det farligt för stroke, hjärtinfarkt och annat. Därför att då äter du för mycket socker och glukos. Det är enkelt, du bara kolla här själv. Köp en blodsockermätare, testa fastesockret morgonen, testa en och en halv, två timmar efter måltid, se var ni ligger, gå in på Google eller internet och skriv normalt bra faste socker för att inte vara prediabetes. Vad är ett bra blodsocker efter måltid om man inte har diabetes så kan man kolla det själv dagligen, varje vecka, ett par gånger i månaden vad man känner för. Det värsta är att det här är en silent killer. Det är en lönnmördare, alltså sockret, för du märker inte det om du mår hyfsat bra förrän det är för sent. Och då säger de att du ska ta en tablett eller en spruta och sen är skiten igång med det där med diabetesen. I takt med att våra livsmedelsbutiker har ökat sitt utbud med den här kopiösa mängden skitmat, processade kemisk mat. Så också de här sjukdomarna och diabetes och fetma bland barn till och med ökat lavinartat i hela USA och hela västvärlden. Skulle väl säga. Okay. Så det här är väldigt enkelt egentligen. Om folk säger så här, jag är smal, jag äter vad jag vill, jag mår bra. Ja, men det är upp till dig om du väljer det livet. Men det är inte bra, för som sagt, även smala människor kan vara asfeta invändigt i eh, kroppen, som sagt, runt tarmarna så att en smal människa kan vara fetare än en tjock människa. Hur konstigt det än låter så är det faktiskt så. Men i alla fall, vi ses ett par gånger i Ni som följer lunchklubben och Håkan bärmark och ni som följer min live ikväll. Och det gör ni väl? Och glöm inte att prenumerera och glöm inte att dela. Och känner ni för det så ska jag för första gången någonsin tror jag, säga ni får gärna stötta kanalen om ni vill det. Ibland säger folk till mig du säger det tvärtom. Du säger att man inte behöver stötta din kanal. Nej, det behöver ni ingen. Ingen behöver stötta min kanal. Men ni får om ni vill. Piss love and